Snälla någon, vad snett det ligger här då. Sådär. Stig, var känner man igen den där mannen ifrån? Den där operasångaren. Ja, oh, han var med i någon serie. Cleo. Hej! Hej, hej. Vi vill bara tacka för att du handlar här hos oss. Oh, tack. Är det första gången du är här i butiken? Nej, det kan man inte påstå. Så, Hans Mosesson. Aha. I vår butik.